jävla då. Tjena Morgan! Tjena! Vet du vad jag har gjort? Hej, något kul? Jag var och hämtade en bil vi ska prova. Du är med! Det här var ju Har lite du också kul. hämtat en bil? Ja, jo. Jag är helt säker på att jag har hämtat en fränare bil. Jag har faktiskt varit i Avesta. Har du varit i Avesta? På Landrins. Oj, det här borde inte gått. Har du varit på Landrins? För jag har hämtat en E-klass. Nej. Du Har du med? också hämtat en Jag E-klass? har hämtat en E-klass. Fast min AMG-paket. Jag har min med. Min är ingen kombi. Inte min heller. Jag går in och lämnar tillbaka nycklarna då. Gör Kanske det. vi ska lära oss kommunicera någon gång också. Nej då. Hämta en annan bil då om du kan. Ja. Ja, hej då! Jaha, då är ju frågan vart Morgan är någonstans då. Han skulle ju vara här nu. Men han är väl på väg. Men du Henke, kolla där är nya 5-serien. Men nu rullar han in. Säg åt honom, han kan ju inte köra in här. Det är en kamera på hela parkeringen, då kör människan in här. Men du, det är ju faktiskt Morgan ju. Så får du tag i en 5-serie. Japp. När jag var tvungen att lämna tillbaka Mercedesen, då... BMW har ju släppt en ny bil tänkte jag. Ja. Så jag åkte och snackade lite med Bengt-Lars på en bil här och... Det löste sig. Han behöver ingen bil över helgen. Vad tycker du då? Du har bara kört. Ja, jag har ju egentligen bara kört hit. Ja. Trevlig bil. Är väl som man kan vänta sig. Den är också rätt trevlig. Den är det. Ja, Ja, jag måste ju säga att de har ju... Om man jämför med förra karossen som vi var ute och provade för några år sedan. Eller ett par år sedan. Den har ju blivit en smula snyggare. något. Men Det är väl det jag är mest tveksam på den här. Den har inte blivit så jättestor skillnad. det är inte en helt ny 5-serie. Det spontana intrycket är att det är en faceliftad F10. Ja. Men en stor facelift, visst. Jo. Men det har aldrig varit så liten skillnad på en 5-serie kaross. Nej. Och E-klassen har det hänt rätt mycket på. Det har Både det. Jag är jättenyfiken interiör på och den där. exteriör. Men du, allvarligt talat. Vi har ju två världens kanske finaste bilar här. Ja. Vad gör man med dem? Ja. Bra fråga. Statschef? Maffia? Ja, det skulle vara de två kanske. Jag menar, visst alla kan väl köpa dem, men det är väl de två yrkesgrupperna som sticker ut tycker vi. Jo, det är väl det. Och har du sett nyckeln till den? Nej. Det är en smärre surfplatta. Har du köpt en ny iPhone? Ja, jo, nästan. Men du. Vilken grej. Ja, ja. Ja, så ser den inte ut i Mercan. Nej, Det är mer en nyckel. Det det här där. är... Kommer den med bältesklips? Den ser Underbart. fräsch ut. Ja. Men du... Varför du var maffia då? Ja, inte skulle jag vilja vara du- statschef eller?
Ska du åka den där? Ja, Merca är min maffiabil. Här får du surfplattan. Ja, den nyckeln ligger i. Bra. Det är inga halt här i alla fall. Nej. Men du... jag lär väl åka och döpa en staty eller någonting då? Ja, det är väl någon statschefsjobb. Maffiajobb, vad är det då? Det gör man av med lik. Vi hörs på telefon. Det gör vi. Och så har Pierre skjutit fram stolen. Ja, nog har Mercedesen blivit riktigt fin. Rejäl skillnad från förra modellen tycker jag. Stylish. Påkostad snygg instrumentpanel. Stylish. Instrumentet. Stylish. Men nu ska jag alltså vara Mercedes körande maffia. Dan Morgan. Ja, då sitter jag då i nya 5-serien. Och det är jag naturligtvis väldigt glad för. Alltså den är ju lika bra, om inte lite bättre, än föregångaren F10. Den har förfinats, tycker jag, på i stort sett alla plan. Den går lite tystare, den har blivit lite mer komfortabel. Känns lite lättare. Alltså det här är riktigt bra. Så var det inget mer med det, då var vi klara med testet. Styrningen är ju enormt bra. Oh, styrningen i sportläge. Oh. Känns direkt att det varit en helt annan styrning. Stylish. Och sen så nu finns det ju Apple CarPlay. Titta, jag har fått... Nej. Funkar hur bra som helst. Det där var en slump för övrigt. Henrik är törstig. Nu åker vi 80 km i timmen på vinterdäck på ganska dålig asfalt. Den går tyst. Den går väldigt tyst. Väldigt mjukt. Undrar vad statschefen hittar på. Jag saknar raksexan i de här bilarna. Det är någonting med gången i sexorna som gör det så mysigt med de här bilarna. Visst, det finns väl inget fel på den här motorn så, men när man börjar gasa på, det är lite synd. Jag kan demonstrera här, jag ska accelerera. Lyssna på det här. Alltså den flyttar på sig bra, allt sånt. Det är inga problem med den biten. Borde man inte betala. Tung liten rackarår det där. Jag ska åka ner till Sicilien och hälsa på italienska släktingar. I'm gonna make him an offer he can't refuse. Nu börjar vi närma oss lite mer områden med färre bostäder. Så nu snart bör man kunna ge sig av med onödigt bagage. Förbannade. Mitt första uppdrag som statschef idag. Det är då döpa den här bocken. Jag trodde det var en björn, så jag tänker döpa en till björn i alla fall. Så att det björn... Vad håller du på med? Hallå, stopp! Du kan ju inte bara kasta skit här. Nej, inte skit! Jag vill inte veta vad det är där i. Vill du ha en sko? Nej, fick jag inte den. Ja, men du kan inte... Jag är statschef, du kan inte komma hit och bara kasta grejer. Det var jag som köpte valet så du blev statschef.
Jaha, det kan jag inte säga någonting om då tydligen. Hur gör vi upp det här då? Med bilarna. Jaha. Ja, då blir det ett race då. Du har större motor så du får ta säcken. Lik. Hopp. Ja, en sak kan han ju glömma, det är att hinna före mig. Jag har ju en liten fördel i att jag har det här chassit, att jag har den här fyrhjulsdriften och den här motorn. Nej, jag hänger inte på riktigt. Jag måste ta hand om honom på något annat sätt. Inget på denna jord kan rädda honom nu. Och... Det trodde du inte, va? Tillbaks från det. Jo, det här är film. Men... Åh, vad tråkigt. Ja, det var ju kul. Ja. Som du är så rolig då, ska vi summera? Kan vi göra. Ja, det går bra. Ja, men du Morgan, summering då. Börja med 5-serien. Ja, den känns ju inte som en helt ny modell. Det känns snarare som en genomarbetad facelift. Ja, precis. Nej, jag håller helt med dig. Den har ju lite små missar som det här med backkameran. Ja, den så där gjorde man ju klantig redan. grej. Jag tror jag gjorde det redan 5 gånger den här Ja. helgen. Skit i hela tiden är det så här. Ja. Istället för gjort som i E-klassen. Men det där var lite smart. När du la i backen då fölls backkameran fram. Ja, precis. Men det är så det ska vara. Ja, den är alltid redan föder, så att säga. Ja, jo, precis. Som här. Ja, det är riktigt bra. Men det är genomtänkt. Och sen den här funktionen. Ja. Hur många gånger under alla år som du har haft körkort har du haft användning av en sån här funktion? Nej, jag har aldrig letat efter den i alla fall. Jag tror aldrig jag skulle ha använt den ifall jag Nej, haft inte den. jag Det är en kul grej. Absolut. Du Jo, kan jo. starta bilen med Främt. fjärrkontrollen så länge du står väldigt nära. Ja, så Det där kan ta nära. några sekunder att koppla upp. Det känns som en evighet. Och har du Mm. bråttom att parkera då är det här absolut inte grejen för dig. Nej. Men du kanske framåt och kanske bakåt. Den stannar automatiskt ifall han närmar sig ett hinder med parkeringssensorerna. Ja. Men däremot E-klassen. E-klassen, ja. Ja, men den känns genomarbetad. Det känns inte som någonting har lämnats för slumpen som vissa andra saker faktiskt gör i 5-serien, tycker jag. Ja. Ja, gesture control till exempel. Att du kan vifta i bilen Ja. och höja och sänka volymen. Den var ju... Nej, det Den var inte ens bra. Nej. Nej, men Men, E-klassen den är riktigt för fin. Och det är ett sånt stort steg mot föregångaren. Ja, det är enormt. För den avskräckte oss ganska ordentligt. Ja, så man var ju tveksam vad man förväntade sig med den här. Men vilken bil. Ja. Styrningen är ju världsklass. Ja, verkligen. Nej, men på förra 5-serien och förra E-klassen så tyckte jag där var det inget snack om saken. Där var 5-serien verkligen kung. Absolut. Men nu har de ju tagit samma... Nu har de ju uppe på samma klass, samma steg, tycker jag. Och chassit i E-klassen. Ja, det är så Mjukt, fint. följsamt, jättekomfortabelt.
Men när det började svänga och gasa på lite grann, det hängde med hur fint som helst. Ja. Nej, riktigt bra. Av de här 2 bilarna så är det för mig ingen tvivel vilken jag väljer. Nej, jag känner faktiskt likadant. Jag är riktigt förvånad för att jag trodde ändå att 5-serien skulle nog vara min klara favorit. Ja, I alla fall med den Merca-erfarenhet jag har. Men samma att här. jag tycker att Mercan har bättre chassi och styrning. Det är ju sånt som jag tycker är viktigt. Det är absolut viktigaste för mig i en bil. Styrning, chassi. Samma här. Annars så kan man inte kommunicera. Men du, jag har en liten överraskning faktiskt. Jaha. För vad gäller i den här klassen så tror jag inte riktigt att det här är 2 bilar för oss. Det finns ju många bilar i den här klassen. Det gör ju det. Jag har faktiskt bokat 2 flygbiljetter till oss. Jaha, på tal om stora familjebilar. Ja, så vi ska åka och testa en annan bil hade jag tänkt. Ja, men då säger vi väl fortsättning följer då. Ja, packa dina förbannade kalsonger så åker vi. Okej. Jag bjuder er farväl. Ja, trevligt angenämt. Hej.